Ja, jag är Kajsa Willner och har samarbetat i detta projektet med Olle Högberg från Stora Enso Nymölla. Min bakgrund ser ut som så att jag har varit verksam formgivare i cirka 7-8 år och arbetar oftast i liknande projekt som är tvärdisciplinära samarbeten, men bedriver också en studieverksamhet där jag tar fram enskilda objekt eller mindre kollektioner. Stora Enso tillverkar massa och träfritt obestruket papper, inklusive multicopy. Och deras spillmaterial är bioflygaska. Den största utmaningen med materialet var initiellt att hitta en applikation som kunde svälja den mängden restmaterial som Stora Enso och Nymölla har. Och det är någonstans mellan 6 till 8 000 ton bioflygaska per år. Processen för oss handlade mycket om att hitta rätt applikation, och vi landade ganska snart att det var tvunget att vara någon form av byggmaterial. Och då tänkte jag att vi måste gå tillbaka till historien och se vad man gjorde förr för att ta fram hållbara byggmaterial. Så jag gjorde en ganska djupgående research kring de egyptiska pyramiderna, grekiska templen och sen så romersk cement eller betong som är gjord av vulkanaska. Och det ledde in oss på någonting som heter geopolymer, som är modern forskning, där det är en blandning med kolkraftsaska. Och det kickade in oss, kan man säga, i rätt folla för att försöka ta då och skapa en egen geopolymer fast med bioflygaska istället. I utställningen så visar vi upp olika materialprover från arbetets gång. Och då är det här ett exempel med olika blandningar med en viss del bioflygaska. Sen har vi andra tester som vi har gjort där vi har försökt få fram ett flöde i materialet för att kunna 3D-printas. Och det här är tester då där vi har hand-3D-printat själva. Det slutgiltiga materialet är det som finns i de här avgjutningarna som är massiva. Som man kan säga är en hommage till historien och de romerska bågarna som var det som ledde oss in på att ta fram våra egna geopolymer. Mitt namn är Emily Lidström. My name is Matthew Bulger and we work together as M&E, a design studio. Och i det här projektet har vi samarbetat med Movomec. Movomec tillverkar ergonomiska lyftlösningar för industri, bland annat autoindustrin. Vårt spill som vi har arbetat med har varit aluminiumprofiler i olika längd och storlek och även aluminiumspån. Vi har också använt oss av powdercoat-spill, alltså pulverlackeringsrester. The biggest challenge was to create a board material from the powder coat waste. Powder coat is a very, very fine dust, and it's usually applied in a very, very thin layer to industrial machinery. And to try and produce a board which is much, much thicker than what it's made to be used for was extremely hard to achieve. The material itself, because it's been pressed into such a thick layer, becomes quite brittle. It's mostly made of polyester and lots of different types of resins, and it's also a kind of a mixture of every type of powder coat, different types of powder coat together. And to be able to form a board for that was kind of unpredictable. When we initially received the waste material, we knew that it was consisting of a lot of plastic and polyesters, and we knew that if we heated it up, it could become a board material. So the process was filling a form with the powder coat and then compressing it underneath a high temperature. Finding the right thickness was really, really hard, and temperature and time on which it was cooking, because usually there's a set time for a powder coat, 15 minutes or so at 180 degrees. But we were trying to form this at an unnaturally thick amount. So being able to press it under pressure without forming air bubbles within the material itself was extremely hard. Den största utmaningen med aluminiumprofilerna var att Movomec faktiskt redan återvinner sitt aluminiumspill. Så vi ville göra någonting där man faktiskt såg en liten del av profilerna så att man hade någon slags hum om vart de kom ifrån. Och vi valde att använda den här insidan som vanligtvis är dold för deras kunder. Man ser, när man bygger deras system så ser man bara de här längderna, men man ser aldrig den sidan som är väldigt vacker och som också är specifik till Movomecs profiler. Så vi valde att skära ner och använda dem i vår design.
Because the profiles themselves in the waste material are in unpredictable lengths, they're offcuts of 6-meter long profiles. We didn't know exactly if we could reuse them, if the company wanted to reuse them on a consistent basis to produce something like a table. So basically the best thing for us to do is to try and cut them down as thin as possible and produce a tile from these to produce furniture. The result was 2 tables. We wanted to produce one item which showed the repurposing of the material and one item which showed the creation of a new material from the waste material. So 2 objects where we could show them on a larger scale. Så det här bordet är alltså tillverkat av aluminiumprofiler från Movomec som är nedskurna i små tunna skivor. Och sen så har vi även använt återbrukat trämaterial. Till benen så har vi använt ett material som heter Alupor som använder sig av mycket mindre aluminium. Our goal with the spill material was always to form a board material. So we produced a coffee table from the powder coat, which uses reclaimed wood and aluminium as the legs and supports. Så det här bordet är alltså tillverkat i en stålplåtspress. En plåt under och en plåt över. Och sen har vi använt tyngd för att pressa ihop de 2 plåtarna. Och så är det värmen såklart som gör att pulvret smälter och bildar den här borden. Och sen har vi skurit det med vattenskärning för att få de här raka kanterna. Så man kan se olika lager av powdercoat nästan inuti. Jag heter Louise Hederström, jag jobbar som möbelformgivare och jag har samarbetat med Finja Prefab. Finja Prefab tillverkar betongelement, fundament till byggindustrin. Och i den processen så blir det alltid en viss mängd betong över. Den största utmaningen i det här var ju att det är en så stor industri. När man gjuter de här fundamenten så går det är löpande bandprincip kan man ju säga. Så att ta vara på spill måste vara en del av hela processen. Det får inte vara för mycket handpåläggning. Det ska gå rätt så snabbt. Det måste vara effektivt. Det jag började med var att titta på hela produktionen och förstå vad som hände där och vad är möjligt, hur kan man jobba. Betongen som blev över var det som kändes liksom relevant och som fanns där och som de idag häller i en form och som sedan blir kross. I det här projektet så gällde det liksom att hitta någonting som funkade i den processen att det skulle, på samma sätt som de gjuter de här blocken som sedan krossas, så skulle även det här kunna gjutas på samma sätt. Praktiskt och sen så också formmässigt vad som var möjligt. Så jag vill liksom hitta en form som lite så kommunicerade att naturen kom in i stadsmiljön. Element i den offentliga miljön som används till att sitta på men även att stänga av, att vara flyttbar, att liksom skapa miljöer. Den här formen måste då ha en öppen vinkel, den måste kunna hällas i. Man måste också vara beredd på att det här blir ingen perfekt betongyta. När jag jobbar så tittar jag ofta på de former som finns i naturen. De här skurna ytorna. Dels har de ju att göra med hur möjligheten att kunna göra en gjutform. Men det är också lite så här hur man ser hur stenblock och sånt har delats ute i naturen. Förhoppningsvis då så kommer man känna att betongen känns lite humanare och lite vänligare när den får de här kurvaturerna i sig. Liksom. Jag är Viktor Isaksson Peter. Jag är Axel Landström och vi är LaBlaBla. Och vi har tillsammans med Bonnie Willum från Natural Materials Studio arbetat med Ballingslöv. Ballingslöv tillverkar inredning för kök, badrum och förvaring. Ja, där spillmaterialet består av en rad olika avfallsströmmar där vi bland annat har arbetat mycket med faner, restfaner egentligen, aska, smutsig tinner och sågspån.
Jag tror den största utmaningen med materialet har varit att på något sätt omdefiniera vårt förhållande som vi har till industriavfall. Liksom från det här livlösa, gråa, tråkiga till någonting mer värdefullt och något som faktiskt kan vara fint. Oftast är det slumpen egentligen som avgör att vi snubblar på någonting som vi tycker är intressant och sen liksom utforskar vi det vidare. I detta projekt så har vi egentligen utgått från köket som en produktionsplats och har använt, vi har bakat och kokat och kavlat ut nya material av de här spillet från Ballingslöv. Då. Så exempelvis har vi kavlat ut med hjälp av bröd, gluten och en gammal överbliven borrkärna, så har vi kavlat ut en typ av glutenkomposit med aska. Vi har lite träliknande material som är gjort med gluten, också jäst. Som nästan ser ut som bröd, vilket jag tycker är lite kul. Exakt. Men i regel så är det ju absolut liksom det här köket som produktionsplats eller köket som inspiration som vi har arbetat mycket mot. Men också det här att just produktionsmedlen är väldigt enkla, att vi har använt mycket liksom köksredskap och händer egentligen för att skapa och bygga alla de här olika grejerna som ni ser i utställningen. Så vi började egentligen att försöka binda de här olika ämnena, restprodukterna i olika bindemedel. Just i det här fallet så är det gluten som agerar som en typ av lim. Och tillsammans med jäst och ojäst deg så har vi bakat ihop, pressat ihop dem och fått en sån här foamboard då, som man skulle kunna tänka sig funkar istället för MDF eller andra lite mer skadliga material i köksmiljöer. Så hyllorna här är tillverkade genom att på något sätt manipulera den här traditionella Scagliola-tekniken där stuck används. Så med en väldigt expressiv, nästan orgasmisk tillverkningsmetod så agerar här Ballingslöv aska både filler, pigment och mönster. Så det är hyllorna. Sen har vi också de här svarta samplesarna som ni ser. Även där så är det askan som agerar filler. Men i det här fallet så har vi inte använt gluten som ett bindemedel, utan här har vi använt en typ av tallharts egentligen. Så du kan få de här liksom matta resultaten och även de här ganska glansiga resultaten. Så har vi också de här 3 köksinspirerade volymerna som är tillverkade av fanerrester och överbliven MDF. Och här är då faneren laserskuren och sandblästrad för att framhäva träets naturliga topografi. Den är också betsad och sen klarlackad med en blandning av smutsigt tinner och klarlack egentligen. Så det är orimligt många lager av det, så det är därför den är lite sådär shimmering nästan. Den mörka volymen är gjord med askan som är också ett av spillmaterialen från Ballingslöv. Vi är Henriksson och Lindgren och vi är industridesigners. Och vi har jobbat ihop i 2 år ungefär. Och jag är Ebba. Och jag är Stina. Vi har jobbat tillsammans med Kiviks musteri som är ett stort frukt- och juiceföretag i Skåne. Och då har vi 2 typer av spill. Dels är det äppelpressrester från deras stora juicepress. Så då är det liksom det som blir över när man pressar juicen. Det är äppelskruttar och skal och så. Och sen så är det slam från Kiviks reningsverk. Ja, den största utmaningen var absolut slammet. För det är väldigt, väldigt blött, väldigt illaluktande. Det är svårt att jobba med. Men i vår research så upptäckte vi ändå att alltså, bioplast är gjort på biomassa. Och att man faktiskt från just sån här biomassa kan få en väldigt, väldigt bra bioplast. Och då blev det istället vårt naturliga fokus. Och vi hittade också 2 företag väldigt lokalt här som arbetar med just det. Så det var ett riktigt genombrott. Vi bestämde oss tidigt i processen att vi ville tillverka ett nedbrytningsbart material av pressresterna eftersom äpple är naturligt förmultnande och vi ville utnyttja detta. Så därför har vi jobbat med endast naturliga bindemedel men kom till slut fram till att äpplet binder ganska bra med sig själv så att man kan tillverka ganska många olika typer av material med bara pressresterna. Så här till exempel så har vi malt dem och pressat dem i form och torkat det. Och här har vi bara pulveriserat dem ännu finare och torkat det. Och detta är då 100% äpple. Och den här biten plast då, som vi ser i glaset, är tillverkad av det här äckliga slammet.
Och det görs genom en kemisk process som är helt organisk. Och enkelt förklarat kan man säga att bakterierna i slammet matas och bildar då polymerkedjor. Och de kan man sedan extrahera med enzymer och andra bakterier. Och då får man en sån här bioplast. Vi har tillverkat krukor och spaljering och plantklämmor av bioplasten. Och med tanke på att Kivik har cirka 780 ton slam över varje år så känns det som att det är fint att kunna använda det till något. Just nu så deponeras det bara. Det finns liksom ingenting man kan göra med det. Och det är en kostnad för Kivik. Men så här då, detta är 3D-printat. Och det kändes ganska naturligt för oss att både knyta ihop cirkeln med Kivik och odling, men också väldigt viktigt för oss att inte det som kanske det som är den första tanken, kanske att göra engångsprodukter. Det ville vi undvika eftersom att plasten i sig är ett väldigt hållbar och bra material och alldeles för bra egentligen för att bara slänga efter en användning. Så vår tanke är att de här produkterna kan ofta hamna i naturen ändå, tyvärr. Och då är det ingen skada skedd, men man kan också använda dem om och om igen. Så från slammet så får man alltså ut polymeren, den råa PHBVn, som man sen kan göra pulver, pellets och till och med sen då 3D-printing, trådfilament för tillverkning på olika sätt. Ludde heter jag och jag arbetar som industridesigner här i Malmö. I detta projektet så har jag samarbetat med Rickard Andersson från Vida. Vida är en sågverkskoncern som sågar timmer till konstruktionsvirke. På sina sågverk för att få upp produktionstakten så sågar man nu för tiden med sågklinga istället för band eller blad. Och det gör att det blir en sån värmeutveckling i trädet att man måste kyla ner med vatten. Och då blir den här restprodukten då, sågspånen, blir fuktiga. Det gör att de får så att säga lägre energiutvinning om man skulle vilja elda det på ett fjärrvärmeverk till exempel. Och det vi har tittat på i det här projektet, det är om man så att säga kan ta det här sågspånet och utnyttja den här resursen i form av fukt som man har tillsatt tidigare under produktionsförloppet. Man kan säga att det här projektet i stort har fungerat på så sätt att det har varit 2 spår som man har följt parallellt. Det ena handlar om att så att säga kika på spillmaterialet och se vad man kan göra av det. Och det andra spåret är helt enkelt att så att säga gräva liksom lite djupare i det här företaget och se vad de har för olika affärsområden där olika lösningar eventuellt skulle kunna passa in. Ett sätt att utnyttja den här fukten som finns bundet i sågspånet är att introducera en levande organism som kan dra nytta av den här miljön. Genom att helt enkelt introducera en svampkultur som genom sitt mycel, alltså den förökande delen av svampen, binder samman de små fristående partiklarna i sågspånet. Då kan man ju fråga sig så här, när man har den här biomassan bunden då till ett fast material, vad ska man då använda den till? Och här har vi noga fått studera så att säga de olika affärsgrenarna som finns i Vidas koncern. I en form så uppträder det här materialet ganska likt cellplast. Alltså det vi idag känner som frigolit, ett förpackningsmaterial som vi är väldigt vana vid att se. Frigolit är ett material som Vida köper i ganska stora volymer. På returnerande timmertåg så fraktar man komponenter till svensk fordonsindustri. Det man gör då, det är att man bygger en träpall, man bygger en pallkrage, man lägger i en frigolitinsats, packar komponenten och upp på det returnerande timmertåget.
Skulle vi så att säga kunna ersätta den här ganska stora volymen cellplast, skyddsmaterial, med vårt egenodlade emballeringsmaterial som dessutom har en förmåga till att hålla CO2 under hela sin livstid. I en jämförelse med cellplast då, så har vi ett material som är mycket tyngre. Man kan liksom inte hur som helst substituera cellplast med det här materialet. I den affärsstrukturen som Vida har med sina returnerande timmertåg, eftersom det är en lågfriktionstransport, så blir det helt enkelt inte lika viktkänsligt. Och av den anledningen så kan man tänka sig att istället för att använda det här som förpackningsmaterial så kan man använda detta.